Hej, Johanna här igen. Nu ska jag visa er en liten sekvens. Och inom pedagogiken så pratar man om sekvens på flera olika plan. Och den här gången tänker jag prata om det som att det här är som en liten del av en lektion. Och den här lilla delen av lektionen så skulle kunna vara en del av en sagostund eller ett bokprat eller vad som faktiskt som ni organiserar. Så tänk på det här som att nu har jag skapat en helhet och så här ser den ut. Okej, så sekvensen handlar om rymden och jag satte boken här bakom men den hamnar ju lite i skymundan. Och den här boken har faktiskt gått ut så den här behöver ni inte på det sättet fundera på. Det är en så kallad Augmented Reality bok, AR. Men det finns andra appar som gör det här numera. Men poängen med den här boken så var att man alltså riktar sin kamera man öppnar appen som hörde till, riktar kameran mot den här boken och sen så dök det upp ett solsystem som snurrar. Och det solsystemet så ska vi titta på här. Och poängen är alltså att vi tittar på ett statiskt solsystem där solen är i mitten och planeterna snurrar runt omkring. Och det som man sällan pratar om och på ett sätt lär barn och elever och unga och vuxna är just också att det här solsystemets proportioner är helt bortom alla rimlighetens gränser. Och det är bara för att den ska helt enkelt rymmas. Så det borde man komma ihåg att prata om. Att alla de här planeterna ryms inte. Nu då, när vi tittar på det här solsystemet. Vad kan vi säga om de här planeterna? Vad är det vi vet när vi tittar på det här? Och här så skulle jag ge långt med betänketid och någonstans så börjar man kanske få framluskat bland barn, unga eller också äldre att de små planeterna är i regel längre in medan de större gasjättarna ligger längre ut. Och så ser man också på den här modellen att de snurrar ju olika snabbt. Och vad beror det på då? Och så kan vi låta det vara en lång väntestund och fundera att barn kanske får fundera tillsammans först. Och så kanske de kommer fram till, eller också behöver hjälp med att, kan det ha att göra med avståndet till solen? Kan det ha att göra med deras storlek? Kan det ha att göra med deras densitet, det vill säga sammansättning? Täthet? Och så vidare. Och det intressanta med den här frågan sen så blir ju då att men vad gör då Pluto där långt ute till exempel och är så där liten? Och går då Pluto liksom relativt sett snabbare eller långsammare än de stora planeterna som ligger innanför? Men sen så när vi har tittat på de här så skulle jag öppna en annan app som till exempel den här. Och här kan man titta runt sig på universum runt omkring oss, närmast oss. Och här kan man se till exempel att stjärntecknena ligger de klassiska 12 stjärntecknena ligger alltså i en linje runt omkring oss och att den där linjen också lutar precis som då vår axel i relation med hur jordens lutning är. Och sen skulle man kunna titta på lite satelliter och fundera på vad de har här att göra. Och att man sen kan öppna varenda lilla stjärna här också och få reda på som typ Wikipedia-artikeln och man kan titta på hur den ser ut i teleskop och så vidare. Så har vi gjort liksom en till grej. Och i det här skedet så skulle jag visa dem den här videosnutten. Så nu ska ni få se på en liten videosnutt.
Var inte det här fascinerande, så säg. Jag blir alltid lite sjösjuk när jag ser den här videon. Och dessutom så kan jag säga att fysiker, astrofysiker, så är mer eller mindre upprörda över den här animeringen. Och orsaken är ju då till exempel att lutningen på planet som vissa av de här planeterna går runt solen, så är ju faktiskt sådana att det inte alltid bara är solen som är först, utan ibland så går det faktiskt planeter före också. Men det är fortfarande på basen av solens rörelser. Jättefascinerande video. Och till sist så skulle jag alltså ta min iPad som jag nu pratar in i, och så skulle jag sätta den på samma ställning som den nu står på. Och så skulle jag svänga den så att den filmar publiken. Och så skulle jag ringa upp observatoriet i Pansio utanför Åbo. Och så skulle vi prata lite med en av astrofysikerna där och fundera på att hur blir man astrofysiker? Vad gör han om dagarna? Hur ser hans arbetsplats ut? Så jag brukar prata med en av astrofysikerna där, och han brukar ta oss runt med sin telefon och visa på hur det ser ut då på observatoriet i Pansio, hur hans kontor ser ut, vad besökscentret ser ut som och så vidare. Och sen någon gång har jag också haft i planerna att ringa till exempel Kiruna och rymdstationen där för att prata med någon där. Men så långt har jag inte hunnit ännu. Men notera nu att jag i min ensamhet och med hjälp av bara bilder så skulle inte ha kunnat skapa den här något interaktiva sessionen tillsammans med barn, elever, unga, också äldre. Utan hjälp av det här digitala. Så att inte vara rädd för att ta med de bitarna. Och sen också det här med att öppna fönstren mot världen. Det vill säga att vi kan få med gäster fast de gästerna inte ens är på plats fysiskt. Och att man kan skapa ett mervärde just på grund av att de inte är på samma ställe. Så funderar du på hur skulle du kunna skapa en sån här sekvens som skulle kunna vara en del av ett bokprat, en del av en sagostund eller en del av ett skolbesök till exempel. Så lycka till och ha så inspirerande.